barnen. Det och det där att liksom, man har inte tid att prata, det existerar inte. Det får du inte vara i garnet i. Det här var nog den bästa affären de går in på. Ja, det tror jag också. Den håller på att koppla upp så att jag fick koppla ner den. Så att det, den bästa affären. Den är på gång.